när jag var mindre. Så där 11 år och körde basen första gången. Då var det mega svårt. Men nu använder jag faktiskt riktigt lätt. Och ni kanske tror att basen är slut. Men det är det inte. Han tycker upp här också. Vi ska göra detsamma, ladda upp svärdet och attackera honom. Men det funkar lite annorlunda. Han är lättare för sig att undvika. Och... Kom igen nu, herre! Harry Potter! Det är hjälten i spelet! Du ska kunna döda en liten orm. Allvarligt om någon då hade varit en baby basilisk. Okej, så här. Om ni kan få honom att... Om ni kan ladda så hinner han inte attackera. Så om ni kan se till att han träffas flera gånger samtidigt så kan ni se till att han inte attackerar. Just for your information. Jag tror att jag vet vad jag kommer hinna med det här, den här videon. Jag kommer hinna med att besegra basilisken. Och sen så kommer jag också hinna med den sista klippscenen. Som har med storyn att göra.